Nej, jag kan inte. Jag ska hämta Hanna. Jaha, men jag kan köra dig om du vill. Nej, jag tar skoten. Du, jag kommer snart. Puss. Hej. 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 Ska vi hitta på något eller? Ja, det är klart vi ska hitta på någonting heller. Ja, men alltså... Kom igen nu, Kalle! Varför ska bara du och jag hitta på det? Kom igen! Vi ses ju jämt. Vi kan väl hitta på någonting annat sånt? Ja, men din. Tja, Kalle! Hej, Kalle! Har du Måns? Tja, Nico! Var är ni någonstans? Ja, men det är skitkallt. Vadå, är tåget redan inne? Ja, men då åker vi. Ja, men det är lugnt. Vi kommer strax. Okej, tja. Inte det, Simon? Ja, precis. Fredriks lillebror. Måns, vi borde racea honom. Sluta. Han är sjuk! Sluta, Måns! Shit! Fy fan, vad han kör! Det är helt sinnessjuk, jag är inte sjuk! Sluta nu, Måns! Nej! Fan, han kör! Det är fan helt otroligt ju. Jag har suttit här skitlänge nu. Nej, jag skiter i det här. Jag pallar inte. Ett tåg som kör i 160 km i timmen hinner 45 meter på en sekund. Det går fort och tyst. Kontakten mellan hjul och räls är inte större än ett mynt. Och eftersom ett godståg väger ungefär 1500 ton blir bromssträckan därför enormt lång. I 160 km i timmen behöver tåget 1200 meter. Alltså en hel kilometer och 200 meter för att stanna. Ett framrusande tåg har därför inte en chans att stanna för dig. Lokföraren kan bara signalera och nödbromsa. Det är alltid du som måste stanna. Tänk på att det är du som måste se dig för när du kommer till en järnvägskorsning. Det är du som kan förhindra en eventuell olycka. En skoter får bara passera spåret på en järnvägskorsning. Det är där du har den bästa sikten. Det är där du utsätter dig själv och din skoter för minst risk. Många av oss slarvar ofta med sikten. Plötsligt bländande solljus, smutsiga eller dåligt skrapade rutor kan få ödesdigra konsekvenser. På en bevakad plankorsning börjar ljus och ljudsignal i god tid innan bommarna går ner. Planera din körning och var uppmärksam. En plötslig panikinbromsning kan göra att du fastnar på spåret. Ingen bil är lika dyrbar som ditt eller andras liv. Om du skulle fastna mellan bommarna
så finns det bara en enda sak att göra. Kör. Får du inte igång bilen så kör på startmotorn. Bommarna är konstruerade för att du ska kunna ta dig igenom. De är inget fängelse, utan en anordning för din säkerhet. Vid vissa plankorsningar finns anvisningar om vart du ska vända dig om du orsakat skador på anläggningen eller om du misstänker att något är fel. Bommarna går inte efter någon klocka. De anpassar sig efter tågen. Tåg går olika fort. Därför kan väntetiden vid bommen skilja sig från gång till gång och ibland kännas väldigt lång. Även på stationer finns bommar. De är där för att skydda dig, inte hindra dig. Det finns tåg som inte stannar vid stationen utan rusar rakt igenom. Ett järnvägsspår är inte enkelriktat. Tågen kan gå åt båda håll. Respektera bommarna. De ligger nere för din skull. Försök aldrig kryssa mellan halvbommarna. Det kan sluta med katastrof. Det är meningslöst att försöka komma ihåg när tågen passerar järnvägskorsningen. Det förändras. Precis som livet självt. Lägg av, jag vill gasa då!